Hallå, hallå! Det krävs här. Och idag så tänkte jag unboxa den här. Och det är jag jävligt excited för. För det här är en ganska cool kamera. Det är en DJI Osmo Pocket 3. Och den har några coola features. Den har liksom en inbyggd gimbal här uppe. En hyfsat stor skärm som de tidigare inte hade. Men kanske mest intressant. Det ser man inte på den här bilden, men den har en full inch sensor. Så det är nästan lika stor sensor som jag har på den där kameran. Som är en proper jävla... liksom systemkamera. Det där är en Lumix GH5, va? Så den är... Det är liksom en rejäl filmkamera. Och den här lilla jäveln då... väger nästan ingenting jämfört med en sån. Jag är nyfiken, så without further ado, vi går över till bordet här borta. Så ska jag ta med mig dig också, vet du. Annars kommer du inte med. Herregud. All right, så här ser den ut. Och detta är då Creator Combo, så det är inte bara kameran utan det är några andra häftiga grejer med här. Det är ändå ett väldigt litet package. Jag hade räknat med att Creator Combo skulle vara liksom... ja, men typ att detta skulle vara kameran och sen skulle man ha en lika stor bredvid här som är Creator Combo. Men med en så här liten kamera så verkar ju allting få plats i det här formatet ändå. Så. Vad finns då här i? Själva unboxingen, vet du. Den var tung, där har vi nog många saker. Och så den och så lite klistermärke, I guess. Manual, light cut up, download, QR-kod, något annat och en stor... Men okej, om vi börjar med vad som finns här i. Så har vi... protective cover. Ja, och det är den här då som är ett protective cover. Som gör att man ska kunna ha den lite mer i fickan utan att den förstörs. Vilket är smidigt om man ska ha någonting som faktiskt heter pocket, right? Och sen har vi den här då, va? Med förmodligen massa saker i, för den är tung som fan. Jo då. Hur gör vi detta då? Börjar vi med the big thing, eller? Det här är väl kameran, antar jag. Som ser ut så. Nice. Så man kan sätta på och stänga av kameran bara genom att flippa skärmen. Det här är nog själva montera på stativgrejen. Så den här gör egentligen ingenting mer än att man kan skruva fast den på ett stativ. Lite weird att den här inte bara har en sån skruv själv, right? Det här har väldigt... den blir ju liksom... när man har så här små grejer så blir ju den ganska mycket större om man sätter på en sån där grej. Så om man bara hade haft liksom ett skruvhål där istället, hade det ju varit jävligt nice. Oh well. Det finns... den här tror jag är en del av Creator-kombon som är ganska spännande. För det är basically samma sak. Men lite större. Och den här har liksom ett batteri med sig. Det är ett battery pack som expanderar batteritiden på den här. Ja, den blinkar till lite. Jag vet inte om ni såg det, men... betyder det att den här laddar nu? Remaining battery level of battery handle 0%. Ja, okej. Okay. Då laddar den nog inte nu. Men. Okej. Okay. Så det är de hade också såna här protective films på sig som vi kan... Japp, alltså... den blir clean. Om man blir av med den här och samma med den här då såklart.
Alright, men det slutar inte där med allt det roliga. Här har vi ett litet trebenstativ då. Så om man till exempel tar den här, sen skruvar till den här. Ett trebenstativ och kan ställa den lite käckt sådär. What else? Det här är jag nyfiken på. Det här är vindskyddet och kanske själva micken. Den har liksom en liten mic-grej där inne också. Jag vet inte riktigt vad som är mic och vad som är... För den här tillsammans med den här, I guess. Right. Blir en trådlös mic. Så den på... Den så får man en trådlös mic och så finns det en inbyggd mottagare i Osmon. Så dels så kan man köpa till en separat mottagare till den här och koppla den till vilken kamera som helst. Eller bara spela in rakt i micken. Vi kan prova om vi sätter på den här. Så lyser den blått och om jag klickar där... Så börjar jag spela in. Och det är helt utan något minneskort eller någonting. Utan det är helt fast i den här micken liksom. Så det är ganska nice. Och så har den en sån här klipp på baksidan. Och ja, vi provar väl att använda den här som ljudkälla lite snabbt nu. Ser om jag får tag i den. Det är en USB-C-port där. Så jag antar att det är den man kopplar in för att få tag i grejerna. Så antingen kan man göra så att man bara spelar in rakt i den här. Eller så kopplar man den till Osmon. Eller så köper man till en receiver och kopplar den till vilken kamera som helst, basically. Och sen har vi... Det här som är... Åt vilket håll kommer den då? Okej, den ska öppnas så. Och det är en... Wide angle lens. Nu satt den lite snett. Men där sitter den bra. Så får man en wide field of view. Om man typ gör sportgrejer och sånt. Jag är i alla fall väldigt excited att ha den här i typ skidbacken. När jag filmar mina kompisar. För den är så liten och smidig. Man kan ha den i fickan. Och så tillsammans med batteripacket så blir det ju perfekt. För då kan man... Då tar inte batteriet slut lika fort som du gör på en GoPro i kalla dagar liksom. All right. Sen en do not eat torkpåse. Och en USB-C till C-kabel. Av 40 cm typ. Ja men fint. Och här har vi en liten kloss. Wait, för jag tror man det följer med en... Ja, okej. Okay. Så om man inte vill använda klippgrejen. Tänker att detta är en tröja liksom. Men man vill klippa den längre ner än... För så här, då kan man klippa den bara i kragen va? Men om man vill klippa den mitt på tröjan. Så antar jag att man lägger den så och så... Så sitter den magnetiskt fast. Var det allt? Nej, den här också. Bara en grej som går in. En sån här handle-grej som man inte tappar skiten. Jag vet inte om det är tänkt att man ska kunna få i den här utan någon typ av nål eller något. För den kommer liksom inte upp på andra sidan automatiskt om jag trycker ner den. Men ja. Jag såg också, den här har en plats här för wide angle lens. Så där sitter wide angle lensen magnetiskt. Ja, lite grann i alla fall. Tillräckligt om man inte är så korkad att man skakar på den som jag gjorde där. Det är inte riktigt tanken kanske, men ja, så länge man inte slår till någonting så sitter den fast där. Och den här lilla grejen här framme är menad för att kunna installera micken. Så du kan basically ha med dig hela grejen. Så här va. Så har du allt du behöver för att vara ute och vlogga liksom.
Och det går sen ner i fickan. Så där har ni allt som hänger med i en fet shot. Och såklart är väl det bästa sättet att avsluta en sån här video på med ett litet snabbt test. Så just nu håller jag i Osmo Pocket 3 och jag har även micken som är igång just nu. Och den har face tracking här, va? Så jag markerar mitt ansikte så kommer den fortsätta följa det hur jag än vrider den här. Vilket är ganska nice, så slipper man tänka på det när man går runt och vloggar. Men ja, jag filmar just nu i 4K 50 fps. Den här går upp till 4K 60 och hela vägen egentligen upp till 4K 120 fps om man filmar i slow motion läget. Men det gör jag inte nu. Jag förmodligen inte ett tillräckligt snabbt SD-kort för att ens skriva den typen av video. Men 4K 50 för att lamporna här inne går på 50 Hz systemet så då slipper man flimmer och sånt. Men så här ser jag ut på default-inställningar. Sen kan man, om man vill, gå in i ett sånt här logaritmiskt färgskala. Så detta är D-log M. Och det ger en lite mer utrymme och så om man vill göra riktig color grading. Men det brukar jag skita i. Men om ni gillar den här videon så kan ni såklart klicka på gilla. Om ni verkligen tyckte om den och vill se mer så kan ni prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag det. Hej då!